Man kan ju inte göra barn arvslösa, väl? Nej, det kan man inte. Sorry. Sorry. Nothing. Kanske kan vi hitta dem. Vill han skänka då rubb och stubb? Japp, han hade levt ensam och han hade haft sina hundar. Och därför skulle hundstallet få alla hans pengar. Och där så trillade det ner 2 stycken barn. En dotter och en son har han. Det visste jag inte. Det visste du inte. Svenska myndigheter har inte kunnat hitta arvingarna. Ja, jag trodde ju verkligen att det skulle vara han. Can I show you a picture? Men det är där vi kommer in. Vi har kommit så nära, liksom. I think it's my father.